Shalom och välkomna till nyheter från Israel. Mitt namn är Dan Johansson som går igenom det som har kommit under mina ögon under veckan som ligger bakom. I Israel så har Egypten sänt en ny ambassadör till Jerusalem. Han har träffat president Shimon Peres och han heter Atef Salem. Och han har överlämnat sina akkreditivbrev som man säger till presidenten och han säger där att Egypten går igenom en väldigt stark förändring nu i de första stegen mot ett helt egyptiskt demokratiskt samhälle. Och ibland så kan de här stegen, säger han, mötas med svårigheter. Men han är positiv och hoppas att Egypten ska kunna klara av det här. Och han säger att vi kan klara av allting. Och hoppas också på ett stabilt förhållande med Israel. Samtidigt så var även Jordaniens nya ambassadör, han heter Walid Obeidat, också hos Shimon Peres för att överlämna sitt lands kreditivbrev till Shimon Peres. Han talar också om, han hoppas att Peres ska kunna garantera religiös jämlikhet och frihet vid alla de heliga platserna i Jerusalem. Det är ett tag sedan Egypten och Jordanien hade alltså ambassadörer, men nu har det kommit. Jag fick också ett samtal från en god vän i Norge som hade varit i Stortinget häromkvällen och lyssnat till Israels nya ambassadör i Norge. Och det visade sig att nya ambassadören, han är drus. Han tillhör alltså det drusiska folkslaget i Israel. Samtidigt så har man också sänt en ny förstesekreterare vid Israels ambassad i Norge. Och han är kristen arab. Så att det är två lite ovanliga utnämningar, kanske en drusisk ambassadör och en kristen arab som första sekreterare. Det har ju varit lite stormigt i Norge under det senaste året i förbindelsen under det senaste året Israel, och kanske är det här ett sätt då som man har tänkt att det här kunde vara ett sätt kanske att bryta eller förbättra relationerna med det norska folket. I tidningen Dagen så läser jag om att det är en tvist om vattenräkning som hotar att stänga för Jesu grav eller i gravkyrkan. Den heliga gravens kyrka krävs på miljoner för obetalda vattenräkningar, och i sin tur hotar man att slå igen sina portar om inte tvisten får en lösning. Vattenbråket det kommer som en kalldusch för regeringar och kristna samfund runt om i världen. Och den internationella diplomatin arbetar för högtryck för att gjuta olja på vågorna och därmed avvärja stängningshotet mot kristenhetens viktigaste helgedom. Vad är bakgrunden till det här? Jo, det är att tvisten det är att kyrkor och andra helgedomar i Jerusalem traditionellt inte betalar skatter och andra avgifter enligt den gamla principen om att man ska hålla sig till status quo, alltså sakernas nuvarande tillstånd. Det här är enligt gamla ottomanska och brittiska dokument. Så gravkyrkan fick genom åren aldrig någon vattenräkning. Och det fungerade bra så länge Jerusalems kommunala vattenverk stod för leveranserna. Men i mitten på 1990-talet så privatiserades vattenförsörjningen. Och 2004 så skickade Hagihon, alltså den vattenledningsverket, sin första räkning till gravkyrkan. Kyrkan trodde att det var ett missförstånd och reagerade inte alls när den här fakturan dök ner. Det gjorde inte heller företaget, man hade bara skickat iväg den. Fram till nyligen då man skickade en ny räkning på det ursprungliga beloppet och med ränta på ränta för ytterligare 7 år utav levererat vatten. Och nu var skulden alltså miljontals kronor. Så att nu pågår förhandlingar om hur man ska lösa den här uppkomna situationen, och
Vad ska gälla i framtiden för vattenförsörjningen till den heliga gravens kyrka? Jag läser också här hur det har varit en bönesamling uppe i Galileen. Det är pastorer, messiastroende pastorer som har samlat samman både arabiska och judiska troende från området uppe i Dan ända ner till Beersheba i söder. Och där i skuggan utav eukalyptusträden så samlades över 1500 bedjare. Och man började sin bönedag med att be om personlig förlåtelse, liksom både till Gud och till människor, hur det har varit i tiden. Hur man kanske på olika sätt har misslyckats i sina relationer. Och man bad alltså först om förlåtelse och försoning för att Gud skulle kunna få en möjlighet att verka. Och en av deltagarna sa att vi behöver verkligen ödmjuka oss själva, både inför Gud och inför varandra. Och det här var ett väldigt starkt bönemöte. 1500 alltså, både araber och judar som bad tillsammans. Och någonting som var ett stort tacksägelseämne också, det var att messiastroende judiska soldater har blivit väldigt frimodiga att vittna för sina soldatkollegor. Det här är något som man har haft som bönämne i Israel, att alla inkallade messias troende soldater eller som gör värnplikt, att de frimodigt skulle vittna om sin tro. Och det har man nu alltså kunnat göra, att börja med på ett väldigt påtagligt sätt. Så det är ett bönesvar som man har fått svar på. Och en av deltagarna säger att jag var verkligen imponerad, dels av det stora antalet, både judar och araber som kom tillsammans för att be. Och det här var verkligen allvarligt, ett allvarligt bönemöte, och de bad i timmavis både för sitt land och för varandra och ja, allt som låg på deras hjärtan. Frankrikes president François Hollande sa på torsdagen här för en vecka sedan att antisemitismen i Frankrike, den måste utrotas, och landets judiska befolkning måste kunna känna sig säker. Hollande framförde det här budskapet när han tillsammans med Israels premiärminister Benjamin Netanyahu besökte en religiös judisk skola i Toulouse. Det var den skola där fyra barn och vuxna sköts ihjäl i mars här för en tid sedan. Toulouse är boplats för en stor del av Frankrikes uppskattningsvis 500 000 judar som finns, och många av dem finns alltså just i Toulouse. Enligt Världen idag så har president Mahmoud Abbas gjort ett väldigt starkt uttalande som har retat upp muslimer och Fatah. Han säger så här, att han inte gör något anspråk på sin hemby Safed i Galileen som han flydde från under kriget 1948. Hans erkännande i israelisk tv av 1967 års gränser har naturligtvis lett till starka reaktioner. Och jag har en bild som är bifogad artikeln där man har en stor skylt med Mahmoud Abbas på, som man tände eld på den här skylten, och man ser hela bilden gå upp i vågor. Det var i en intervju med den israeliska Kanal 2 som Abbas förklarade att han inte tänkte ställa några krav på att hans hemby Safed ska tillhöra en palestinsk stat. En framtida palestinsk stat måste etableras inom gränserna för 1967, innan Israel ockuperade Västbanken och Gazaremsan i sexdagarskriget, sa Abbas. Och det här har ju naturligtvis väckt starka reaktioner ifrån arabiskt och muslimskt håll. Så har det inträffat en i mitt tycke nästan lite löjeväckande
incident. Det var på Harvard-universitetet eller Harvard Business School, där man hade en fest en dag, en internationell fest med folk från alla länder, och där fanns också en olika sorter utav mat, och bland annat så fanns det i det här stora matsal, serveringshallen, så fanns det israelisk mat. Och kan du tänka dig, på det israeliska bordet så fanns det hummus och couscous. Och där fanns också halloumiost. Och nu har alltså någon ställt till ett väldigt bry för, man menar på då att nu har israelerna stulit den maträtten, hummus och couscous och halloumi, ifrån de folk som verkligen de här maträtterna tillhör. Halloumi, sa man, var ju till exempel en cypriotisk maträtt, och den hör inte hemma på ett israeliskt matbord på det här sättet. Och man har skrivit en allvarlig anklagelse där man menar på hur Israel tar sig in på alla områden. Nu skäl man till och med våra matrecept ifrån oss. Och Harvard Business School då, en chefen där, han säger ja, det var ju väldigt dumt att vi inte tänkte på det här. Vi ska verkligen ta oss en allvarlig funderare på det här i framtiden, hur vi, för att undgå såna här incidenter. Så kan det vara när man är petimeternisse liksom och inte ens kan acceptera att det finns en viss sorts mat på bordet. Jag tänker på alla goda importerade maträtter som vi har i Sverige från alla jordens hörn och som vi tycker är väldigt bra. Vi skulle aldrig komma på den befängda idén att säga att vi har stulit det här ifrån någon annan. I Israel under sommaren nu så har vattenståndet i Genesarets sjö, eller Galileiska sjön, börjat sjunka. Det brukar göra det när torkan sätter in, och den har alltså sjunkit 66 centimeter. Och det nya vattenståndet ligger nu på 211,98, och man närmar sig återigen de här röda linjerna, som man säger, då man är allvarligt bekymrad. Men man hoppas nu på att höstregnen, Arlaregnen och Särlaregnen som vi sjunger om ibland, att de ska komma igång och fylla på vattenreservoarerna igen, och att Kineret kan gå upp nu. Det var ju uppe på en bra nivå här för ett halvår sedan, men sommaren tar ju sin tribut liksom, och nu får vi be till himmelens gud att han sänder, som han har lovat, Arlaregnen och Särlaregnens tid, att de ska få gripa in. Jag tänker också på oroligheterna i Syrien. Jag har det här lite vid sidan om kanske Israel, men jag tänker också på Damaskus i det profetiska ordet. Men häromdagen så kom det en hel grupp med syriska soldater över på den turkiska sidan. Det speciella med den här gruppen, det var att den innehöll 2 generaler i den syriska armén och 11 överstar i den syriska armén, som tillsammans med sina familjer flydde över till Turkiet. De fördes till ett speciellt uppsamlingsläger där det redan tidigare fanns dussintals utav andra generaler ifrån den syriska armén. Så det sker tydligen en, man skulle kunna kalla det för fanflykt, ifrån den syriska armén över. Folk försöker att rädda sig undan striderna. I Turkiet finns till dags dato ungefär 112 000 syriska flyktingar. Det har även börjat bli lite oroligt vid gränsen uppe vid Golan mellan Israel och Syrien. Så vi får be Gud om nåd över folket, att Israel får fortsätta att leva i lugn och fred där nere. Ja, det var nyheter från Israel. Dan Johansson heter jag. Jag önskar dig shalom och lihitraot.